Maxi, spela den, spela den. Ibrahimovic, kan göra 4 mål? Vad fan menar han? Vänta, paus. Vad fan menar han? Ibrahimovic, kan han göra 4 mål? Det är det dummaste man kan säga. Vad fan tror han om mig, eller? Tror han det är primadonna som spelar? Det är klart som fan jag kan göra 4 mål. Fortsätt, Max. Fortsätt. Det är inte klokt! Vad fan menar han? Vänta! Vad fan menar han? Vadå det värsta jag sett? Jävla idiot! Det är det bästa du har sett, inte det värsta. Det är det bästa. Måste jag lära dig allting? Skit i han, Max. Skit i han. Ja, som ni vet så njuter jag fortfarande av mitt mål mot England. Jag menar, engelsmännen har alltid varit kaxiga. De har hela tiden trott att de är bäst på allting och... Ja, jag menar, de har snackat mycket skit om mig. De säger att jag inte kan glänsa i stora matcher. Jag har bara en sak att se till dem och det är bara... Fuck off. Jag menar, jag är Zlatan och jag kan göra vad fan jag vill med oss. Och när jag vill. Så det var ett mycket fint mål och kändes mycket bra att spela på Friends Arena. Jag menar, det var första matchen. Jag gjorde 4 mål, vilket är som en vanlig dag på jobbet. Känns mycket bra som sagt. Så nu har jag fått tyst på de jävlarna. Så nu börjar alla hylla mig istället. Ja, tänkte snacka lite om läget i landslaget nu. Jag menar, vi vann ju senast mot... Makedonien och Alexander Kacalikli, fan heter han? Jag menar, Klackskor gör mål och känns mycket bra. Jag menar, jag gillar när unga spelare kommer fram och visar fötterna. Jag menar, det är mycket bra fotbollsspelare som visar fram fötterna, som är bra en mot en, som har bra spelförståelse, som skapar rita. Så det känns mycket bra att spela med honom. Han kommer bara bli bättre och bättre. Det var inte som primadonnan direkt. Jag menar, han trodde han var någonting och hela tiden snackade han skit. Ja, så det känns mycket bra i landslaget nu. Alla är på bra humör och som vanligt så ligger all fokus runt omkring Zlatan. Jag menar, alla är på med vart jag är när och folk låter mig inte vara. Men det är ingenting som jag bryr mig om. Jag menar, det är någonting som jag är van vid nu. Vi ska göra allt nu för att ta oss till VM. Jag menar, det är många som frågar ifall vi kommer komma fram till VM. Och jag menar, absolut. Vi kommer till VM och vi kommer ta VM. Så det är många som undrar när jag kommer sluta i landslaget också. Jag menar det som jag sagt, den dagen jag slutar spela landslaget, det är den dagen vi vunnit VM. Och ja, det lär väl aldrig hända. Speciellt inte om vi har Taco på mittfältet. Jag menar, vi jämför Taco Anders med Xavi. Jag menar det är inte dagens skämt, utan det är årets skämt. Okej, det var allt jag hade för mig just nu. Jag vill tacka er. Hoppas vi ses snart igen. Följ mig nu på Silly Show. Min fanpage på Facebook. Och jag hoppas vi kan ha ännu roligare i framtiden. Ha det bra. Ciao. Stäng av, Maxi. Vad fan gör du? Stäng av. Sluta snacka med tjejer på den här jävla Facebook. Stäng av.